Hej och välkommen tillbaka. Det här avsnittet kommer att handla om råvaror som du kan lägga till i din kost för att vara lite hälsosammare. Och ett stort fokus här kommer ligga på just levern och råvaror vi kan använda för att rensa levern. Men det är fortfarande ingen detoxpaket som jag kommer att prata om här. Utan de här råvarorna är även jättenyttiga när du känner att du har blivit ren. När du känner att din lever funkar som den ska. Så det här blir någonting du också kan luta dig emot i din livsstil framöver. De här råvarorna kommer alltid att vara nyttiga för dig. Även om du har en ren lever eller inte. Levern är vårt största inre organ. Och inuti den pågår massa olika processer, varav en av dem är att rena blodet. Alkohol och andra substanser som droger och läkemedel påverkar levern väldigt negativt. Så har du ett missbruk eller har haft ett missbruk så är chansen ganska stor att din lever skulle behöva lite extra omsorg just nu. Jag rekommenderar dig verkligen att ta kontakt med din läkare. Och berätta precis som det är att du har gått igenom eller går igenom ett missbruk. Och att du vill kolla dina levervärden för att se hur din lever faktiskt mår. Känner du att du inte vill ta det steget och gå till vårdcentralen eller din läkare. Så kan du även beställa hem kit så att du mer får göra det på egen hand. Och de här hempaketen kostar några hundra lappar. Och när det gäller levern så finns det framförallt en råvara som är väldigt nyttig. Och det är kronärtskocka. Jag har pratat om att jag inte ska nämna några detoxkurer och sånt i de här avsnitten. Men jag vill nog göra ett undantag här. Det skulle vara jättebra om du under en månad ungefär kunde försöka äta så mycket kronärtskocka som möjligt. Och då köper du kronärtskockan då rå, alltså inte de här konserverade. I butiken, du tar hem den, du tvättar den väldigt noga, gärna ekologiskt men det är ganska svårt att hitta. Så jag tvättar mina kronärtskockor med äppelcider, vinäger och vatten för att få bort gifter. Men du kan bara skölja den noga om du vill det. Sen så lägger du den i kastrullen, fyller kastrullen med så att det täcker kronärtskockan med vatten och kokar den. Koktiden brukar vara ungefär 20 minuter. Du kan själv kontrollera om kronärtskockan är klar genom att dra i ett av bladen. Och lossna det enkelt så betyder det att den är klar. När den är klar så får du inte hälla bort vattnet. För det är den gyllene juicen som du vill ha i dig här. Som hjälper till att rena levern. Så häll av vattnet i en tillbringare. Och det här vattnet kanske räcker då under ungefär 2 dagar om du dricker ett stort glas om dagen. Så drick vattnet och ät även kronärtskockan. Och den kan du äta tillsammans med en god dipp. Jag brukar göra min med tahini och lite citron och lite sojasås och salt och peppar. Vispa ihop. Men man kan även äta den med bara smör och salt till exempel. Det är jättegott. Så då drar man av bladen alltså och biter av köttet på bladen och slänger själva bladet. Man kommer till själva stammen, då sitter det lite som hår nästan på den här stammen som man plockar bort. Det äter man inte. Och så har du stammen kvar och den här hjärtat i kronärtskockan och det är ju själva delikatessen. Jag nämner här hur man äter en kronärtskocka from scratch för att det är inte alla i landet som har gjort det tidigare utan det är väldigt vanligt här att vi köper dem konserverade. Så då ska vi titta på resten av de råvarorna som jag föreslår att du för in så mycket som möjligt av i vardagen. Och alla de här råvarorna är väldigt bra för levern och de är även väldigt bra för din hälsa överlag. Så som måttstock kanske du kan försöka tänka att du i alla fall ska få i dig 5 stycken av de här. 5 olika varje dag. Råvarorna är då kronärtskocka, brysselkål, grönt te, gurkmeja, vilda blåbär, maskrosblad. Ja, det är sådana maskrosblad du kan plocka själv i naturen. Det är bara att googla på
hur du kan förtära dem, så finns det massa olika härliga tips. De är superbra för levern. Koriander, spenat, selleri, vitlök, rödbetor, citron, äpple, sparris, banan, bär, tranbär, gurka, melon, persika, apelsin, mandarin och tomat. Tänk gärna jord till bord. Desto mer grönsaker och frukter du kan få i dig, desto bättre. Och om du inte äter en sallad i sig till som måltid, eller äter en grönsakssoppa eller grönsaksgryta med mycket grönsaker i, så lägg gärna till en sallad till varje måltid som du äter. Och då en sallad med mörkgröna bladgrönsaker gärna. De är extremt nyttiga, och klorofyllet, som är den gröna färgen i de här bladgrönsakerna, är en väldigt stark antioxidant. Och som vi kommer ihåg från tidigare avsnitt, så hjälper antioxidanterna till att neutralisera gifter på insidan av kroppen, så att inte de sätter sig på våra vävnader och förstör dem. Så vill jag att du försöker föra in så mycket juice och smoothies som möjligt till din kost. Och då pratar jag inte om de här pasteuriserade juicerna och smoothies som du köper i affären. Utan gärna att du gör dem hemma själv. Ska du då göra smoothies, så behöver du en blender eller en high speed blender gärna. Men det funkar även med en vanlig sån här mixer liksom. Och tänk då gärna i tre steg. Och det är då sött, vätska och nyttigt. Så det söta kan vara till exempel bananer och dadlar. Vätskan kan vara vatten, eller det kan vara olika typer av växtbaserad mjölk. Och nyttigt kan gärna vara massa spenat eller andra typer av grönsaker. En annan tumregel att hålla sig till när du gör just smoothie är att tänka lite i färger. Vad vill du ha för färg på din smoothie? För slänger du i allting där i, så blir den lätt brun och kanske inte ser så där jättesmaklig ut, om det inte nu ska vara en chokladsmoothie som du försöker ta fram. Men gör du en grön smoothie, släng inte i jordgubbar eller något rött där i till exempel, då blir den brun istället. Så håll dig lite till färgspektrat där. Och tänk rått också. När det kommer till juicer, du får gärna pressa dina egna juicer hemma. Det kan vara ganska mycket engagemang i det. Så om du köper juicer ute i butiken, så titta efter råpressad juice. Och gärna juice som inte endast består av frukt, utan som även har en del grönsaker i sig, eller sallad som spenat och sådär. Och när det kommer till just juice, så de grönsaker som är ganska tacksamma att juica, för de innehåller mycket vätska, är saker som selleri, gurka, rotfrukt och också morötter och zucchini till exempel. Så som jag har nämnt så många gånger tidigare också, det gäller att testa sig fram, experimentera lite, ge inte upp. Och ta inte åt dig för mycket av projekt heller. Har du ingen blender och har du ingen lust egentligen att hålla på med smoothies och juicer hemma, så titta om det finns i butik. Och känns det som att smoothies och juicer helt enkelt inte är din grej, skippa det helt. Håll dig till den här listan som jag har nämnt nu. Försök få i dig 5 stycken av de råvarorna varje dag. Gärna mer. Och tänk jord till bord. Och så mycket grönsaker och frukter som möjligt. Så, det var allt för det här avsnittet. I nästa avsnitt så kommer vi prata om att njuta. Och det ser jag fram emot. Och jag vill mena att vi kan äta jättegod och härlig mat och snacks, fast på ett nyttigt sätt. Så vi ses där.